Hej Robert. Hej. Var är vi nu någonstans? I Aachen i Tyskland. Just det. Gränsen till nästan typ Belgien kanske. Kanske. Du ska visa en sak för mig. Ja, jag ska visa en sak för dig. För jag kom in här. Jag ska sätta mina händer. Och då går jag fram till handfatet här i Aachen. Och så tar du... Nej, det var ju kallt. Jag vill ha varmvatten. Självklart. Vad var det för ljud? Shit. Men vänta, om jag stänger av det, vad händer då? Okej, då slår jag på er, vad händer då? Grymt, har du varit det varmt? Är det varmt nu? Sådär ja. Det är fantastiskt. Jag säger Aachen. Varmvattenberedare. På gasol. Fy fan, vilka. Här skulle man bo. Flytta hit. Ja, händerna är tvättade. Jag skulle se pojkar. Ja, vad skönt. De har varmvatten i Aachen. Här är jag. Hej, hej. Kolla den där gården. Hur snygg är inte den? Ja, det ser jag bra. Kolla takterrassen här som finns. Det är sån där takterrassen. Det är lite för mycket motljus för den här kameran nu. Ja, men det är snyggt. Ja. Jag tar en bild på det här istället.